Det kittlar i öronen. Jag måste... Det var... Det märks ju... Lite tårar, känner jag. Aj, det är ont. Aj, satan. Ja, nu är det inte barnvänligt längre. Det fortsätter ju faktiskt. Okej. Jag har tänkt att efter en 12 igår så är det väl inte en 15 idag. Det är liksom i hela munnen. Halv. Så. Ja, det bränner i hela munnen just nu. Det här skulle jag bara vilja lugnt simma igenom, men det kommer inte gå. Ika. Men jag skulle... Det... Jag bara öppna vädringsfönstret lite. Det är bra det här. Japp. Windforce 12. Där var någonting, men... Ah. Såklart, vi avslutar på topp. 3. Skål. Hick och god jul!